Det här är Everest Advanced Softpack 56. Det är en ryggsäck som i första hand riktar sig till dig som vill ut och vandra, men funkar även kanonbra för dig som vill ut och resa. Ryggsäcken riktar sig framförallt till tjejer, men även till lite kortare killar. För att den ska passa ordentligt så kan man justera i ryggen. Så att antingen så kan man dra den neråt med hjälp av remmen där nere. Och på samma sätt så lossar man med ett spänne ner till och bara drar bärsystemet uppåt. På bärremmen som är väl värderad för att sitta bekvämt så finns det en flaskhållare. Så att man kan ha sin vattenflaska nära till hands. Och på den andra sidan så finns det en liten ficka där man kan ha lite småsaker, lite färdkost eller något annat som man vill ha nära. På sidan av ryggsäcken så finns det en stretchficka där du också kan stoppa en vattenflaska till exempel. Och det finns även en bälgficka. På framsidan av ryggsäcken så finns det så att du kan öppna upp fronten. Och vi har även remmar för att kunna spänna fast en jacka eller dylikt. Ryggsäcken är även avdelad så att det nedre facket enkelt kan användas till en sovsäck eller någonting annat. Topplocket är justerbart i höjd så att man enkelt kan lägga ett tält emellan ryggsäcken och topplocket. Topplocket har även en annan väldigt trevlig funktion, framförallt för er som ska ut och resa. Och det är nämligen så att man kan knipsa fast topplocket på framsidan av ryggsäcken. Och då skulle jag rekommendera att man håller sina värdesaker i den här fickan på magen. Då har man bättre koll på dem. I topplocket så har vi även ett regnskydd som man kan trä över ryggsäcken på ett väldigt enkelt sätt. Och det här regnskyddet skulle jag även rekommendera att man drar över ryggsäcken när man då har topplocket på magen. För då skyddar man ju även resten av ryggsäcken på ett bättre sätt. Den här ryggsäcken finns även i en 66 liters version. För lämpar sig då bättre till lite större killar. Och ja, i övrigt är de identiska.